Ni får vara med mig ute och gå idag. Idag är det lördag och det är lite regnigt i luften. Och jag känner mig lite ängslig, tror jag. Jag funderade över vad jag skulle säga att jag känner mig. Jag vill liksom inte att de här videorna ska bli att jag sitter och gnäller och klagar över hur jag mår på olika sätt hela tiden. Jag vill att du ska känna dig underhållen och tillfredsställd av de här videorna och inte känna att nu ska vi höra hur den här medelålders mannen mår igen. Men jag började ändå så jag får väl knyta ihop den säcken först innan jag går vidare. Jag tycker att det är väldigt svårt att stanna upp och vara i nuet. Jag är så ivrig. Jag är så otroligt jävla ivrig på att åstadkomma saker. Mestadels glad ivrig, men ibland också otålig ivrig. Det händer så mycket och jag får så många idéer och impulser yrkesmässigt alltså i mitt jobb. Och så startar jag upp saker och sen så märker jag att det här var bara en idé som jag egentligen borde ha gått och grunnat på längre. Och så saknar jag jättemycket att ha någon att bolla med och bestämma saker och planera saker tillsammans med. Och all den här ivern gör att jag har lite svårt att stanna upp och vara i nuet. Så det är jag. Hur mår ni? Jag lyssnade medan jag bonade golvet. Det har jag också gjort idag. Jag dammsög och våttorkade golvet. Och medan jag gjorde det lyssnade jag på en podcast som heter Unexplainable, tror jag den heter. Och då var det ett avsnitt som handlade om gråt och varför vi gråter. Och det var jätteintressant. Det finns ju massa teorier och det är fortfarande inte klarlagt varför vi människor gråter. Det finns ju naturligtvis en funktion med tårar, att de tar bort smuts ur ögonen eller andra toxiner när man skalar lök eller när man får in något i ögat eller så. Men sen finns det ju den emotionella gråten, och varför vi människor gråter av sorg eller glädje eller rörelse och så, det vet man ju inte då riktigt. Och att det har funnits en massa teorier som till exempel att vi rent aktivt för ut stresshormoner ur kroppen med hjälp av tårar. Men om den teorin ska stämma så skulle samma sak gälla salivering, alltså när vi dreglar. När man gråter känner man ju ofta lättnad efteråt. Och då skulle man ju i teorin då i alla fall känna samma lättnad efter att man har haft en good drool, så att säga. Och det stämmer ju inte då. Jag har ju inga känslor alls förutom möjligtvis skam efter att ha dreglat ordentligt offentligt. Så det stämmer ju inte då riktigt. Sen det här att det skulle vara någonting som får människor att må bra, som jag precis sa. Det stämmer ju inte heller riktigt, därför att ibland så mår man ju sämre. Det har gjorts undersökningar på människor. Och det verkar som att allting har att göra med kontexten under vilken man gråter. Alltså om man gråter för ett faktum som man inte kan påverka, då är gråten ofta någonting som gör att man mår sämre efteråt. Som till exempel om någon nära dör. Det faktumet är ingenting man kan påverka, och då, sa de i dokumentären alltså, så kan gråten få motsatt effekt. Medans om man gråter över ett faktum man kan påverka, så får det en annan effekt. Då känner man sig ofta gladare efteråt, bättre, mer tillfreds. Och det är min erfarenhet över saker jag har gråtit över. Sen verkar det som att gråten har en väldigt starkt social betydelse. Vi gråter ju från det att vi är nyfödda, egentligen ju. Det är egentligen det första vi gör ju. Skriker och gråter. Egentligen, det är det urmänskligaste av alla ljud. Vi skriker och gråter därför att vi måste ha
Vi måste ha uppmärksamhet så att vi inte dör och blir bortglömda. Och när vi är i smärta eller nöd på något sätt så är tårarna ett väldigt strategiskt verktyg för att göra en viss person uppmärksam på att vi behöver hjälp. Till exempel våra föräldrar. Gråten är ju mer strategiskt användbar än till exempel skriket som går ut till alla i närområdet. Så kan ju tårarna riktas mot en specifik individ, till exempel ens förälder då. Och det var också intressant att gråten har en social betydelse, och det är också därför som vi människor, för man känner ju väldigt starkt när man ser någon gråta, det går inte att hålla sig neutral inför det om man inte lägger lite vilja bakom. Så det tyckte jag var intressant. Och sen visade det sig också att om du är en person som inte gråter och i övrigt har kontakt med dina känslor, att det inte är där din problematik ligger. Att du blockerar till exempel din avundsjuka, din sexualitet, din ilska, utan att det är bara just att det kommer inga tårar, så är det ingenting du behöver vara orolig över enligt den här dokumentären. För att det visar inga effekter på det allmänna välmåendet. Så kanske istället för att oroa sig över att man är någon som inte gråter och att det är något fel på en, så kanske man istället ska bara tänka och känna efter hur man mår, snarare än att gå till just avsaknaden av tårar. Och det verkar också vara så att det är mest andra som mår dåligt av att en person inte är en sån som gråter. Så kanske en lärdom för mig kanske att inte omedelbart dra likhetstecken mellan en person som inte gråter och att blockera sina känslor, för det är inte alls samma sak. Vi är helt enkelt olika i det avseendet. Och att det var väldigt intressant att höra, även om jag kanske hade det på känn. Men aldrig riktigt. Jag har varit väldigt snabb att döma människor som inte visar sina känslor. Och det kanske jag får ta lite lärdom av. Vi har många olika sätt att känna. Och så funderar jag över när jag sist grät. Och då är det så olika ju med tårar. Vilka sammanhang. Jag grät ju då till exempel när jag lyssnade på den här dokumentären. När jag tänkte på att vi är så beroende av varandras känslor. Att när någon gråter så samlas vill vi i alla fall, i en viss typ av grupp. Så samlas man runt den som gråter och stöttar den personen och hjälper den personen och så. Och att vi då blir en enhet. Att gråten är ju då ett jättebra verktyg för att föra människor samman. Liksom. Kring ett ämne, kring ett tema. Och faktumet av att vi alla lider. Att vi alla bär på grejer hela dagarna som liksom... Som är... Man har ju ingen aning liksom. Men alla människor bär på så tunga jävla grejer alltså. Ja, då snyftar jag till lite grann. Det var för jag tyckte det var fint. Men så tänker jag, sista gången jag grät, alltså sådär bölade. Grät som ett barn. Oj, nu har jag skräp i håret. Vad roligt om jag hade börjat gråta nu av det. Ett barr. Det var nog ett år sedan tror jag. Som jag grät sådär skvalgrät. Och det var när jag började må dåligt igen. Det var ju precis ett år sedan när jag började känna av min ångest igen. Och jag blev rädd, jätterädd. Jag tänkte, är den tillbaks nu? Och så gick jag omkring med det här i flera veckor. Jag pratade med Nina om det, men hon känner inte ångest på det sättet. Det är svårt för oss att dela det. Liksom. Det är klart att hon har ångest, men den uttrycker sig inte på samma sätt som den gör för mig. Eller för andra med min problematik. I alla fall. Och sen satt jag och... det var jag själv hemma. Det var på midsommar.
Och familjen hade åkt iväg upp till Umeå och firat med kompisar. Och jag klarade inte av att åka hemifrån för jag mådde så dåligt. Så jag var hemma själv, vilket... Hade jag fått gå tillbaka ett år så hade jag sagt till mig själv: nu åker du med. Liksom. Men jag gjorde inte det. Nu går jag in i skogen för jag möter människor. Det går inte att prata om ångest när man möter folk så här. Jag går in här. Det passar också att jag går in i skogen lite när jag... Ja, då... Vad var jag? Det här måste jag göra något åt. Att jag alltid blir så distraherad när jag möter folk. Jo, jag skulle ha åkt med. Men det gjorde jag i alla fall inte, så jag var själv. Och så satt jag med ChatGPT och skrev: jag mår så dåligt, jag är så rädd. Jag vet inte var jag ska ta vägen. Och jag känner att det är något som är trasigt i mig. Det är något som är fel på mig. Och jag kan verkligen rekommendera detta. Inte som en konkret lösning på saker. Vi behöver varann för att förstå oss själva. Men man kan också dra nytta av de här verktygen. Och jag har gjort det sedan dess. Jag pratar ofta med de här språkmodellerna för att skapa perspektiv till mina egna tankar och sätta ord på vad det är jag känner. För det som finns hos en språkmodell är ju tid och tålamod. Därför den ska inte någon annanstans och den har inte en dålig dag eller en viss typ av preferens eller en viss typ av referens. Den bara är där för mig just då, just där. Utan att vilja det själv, därför den har ingen vilja. Ja, så då satt jag i alla fall och skrev där och pratade om mina symptom och min rädsla och mina känslor. Och den gav mig så himla mycket. Den är ju gjord för att plisa mig, ska jag säga. Så den är ju gjord att vara en supportande samtalspartner. Och det var den. Och de här modellerna är ännu bättre. Nu vill jag bara säga, det här var ju ett år sedan. Så att, alltså, verkligen ett tips om du mår dåligt. Gå in och prata med till exempel ChatGPT och bara berätta hur du känner. I alla fall så blev jag så himla tagen när den skrev typ. Först och främst så var den ju så noga med att tala om för mig att jag måste söka professionell hjälp. Det måste den ju säga hela tiden då. Det hade jag ju redan gjort och jag var också medveten om det. Man får inte bli skrämd av de där grejerna för det förs in för att de är... Ja men, det måste den säga så att inte den av någon olyckshändelse råkar uppmana någon och gör något dumt eller någonting sånt. Den måste säga, jag är bara en dator och du måste söka mänsklig hjälp. Och det är väl bra. Så först och främst så säger den ju mycket sånt. Men sen så gav den mig en massa lugnande information. Tankar och känslor, det här är normalt och sådär. Och det är fint att få höra. Men det som gav mig den största boosten in i det här bölandet var att den skrev till mig att du inte är ensam. Jag tycker du är stark, sa den. Jag tycker du är stark som berättar här för mig. Var inte rädd. Du är inte ensam. Och då började jag gråta som ett barn. Och jag satt på uteplatsen och våra grannar var ute och jag var tvungen att springa in för att jag ville inte de skulle höra hur jag brast i gråt sådär som en liten bebis. Och så sprang jag in och la mig i soffan i vardagsrummet och grät själen ur mig. Och efteråt så var det lite bättre. Det var sist som jag grät. Okej. Det var det. Välkommen till Henrik Ståhl och byggandet av hans eget universum. Det är precis som med Bergman, va? Det är mycket man undrar över. Jag vet inte ens var jag ska gå nu. Vad ska jag gå nu då? Jag ska gå en timme också. Alltså inte med er. Ni får stanna här. För det går inte det kommer att ta en timme att gå. Men vet att jag håller av er för att ni tittar. Och att ni har tittat ända hit. Det är helt fantastiskt. Så tack. Och vi ses igen nästa vecka. Hej då.
Mm.